Här kommer I plommonstop och paraply. Herrarna I plommonstop och paraply framföras i full frihet av Gunnar Björnstrand och Stig Järrel i den engelska radioserie som än en gång vill stadfästa lyssnarnas förtroende för de flitiga allmänhetens tjänare som från egna skuldror till varandras lyfter regeringsbestyrens bördor. En viktig uppgift är att backa upp försvaret, att sätta i händerna på dessa ansvariga chefer medel att nå målet. Soldater! Morgondagens övning, tecknam vattensorken, har omsorgsfullt bearbetats i alla berörda staber. Operation Vattensork ska visa arméns effektivitet när det gäller att slå ett slag mot en fiende som satt sig fast på en i havsbandet belägen ö. Jag bokstaverar ö som i ö. Jag kontrollerar hur förberedelserna. Räddningsmaterial från marinen. Komplett, general! Bra! Gummidräkter och vattensäkra vapen. Komplett, general! Sjösjuketabletter. Komplett, general. Bra! Kan någon av herrarna se något som fattas? Båtar, general. Bra, utmärkt. Det var observant. En skarp iakttagelseförmåga är oundgänglig för en god officer. Bra! Tack, general. Övningen teckna om vattensorken uppskjutes på en vecka. Föreslå båttyp. Skulle det inte vara bra med såna här små flappbottnar vi utebors på torr, tror generalen? Generalen tror ingenting. Vad heter de? Galoscher, general! Bra! Skaffa 5000 galoscher! Högsjötyp! Ja, general! Klart! Snut! Från arméstaben. De behöver 5000 högsjögalosser. Ja, då skaffar vi dem. Ska vi köpa dem? Åh, lär du dig aldrig. Ge någon annan uppdrag att skaffa dem. Första regeln i all organisation är vidarebefordra så fort som möjligt. Om det inte är någon oerhört brådskande, i så fall vidarebefordra ännu fortare än möjligt. Kanske extraordinariebyrån kunde klara det. De är ju till för att hjälpa när specialbyråerna har för mycket om sig. Det var rätt tänkt. Ring Lord Branston så ringer han dem. Nu ska vi se, vågrätt. Det var ett ord här med 7 bokstäver och börja på L. Kan det månne vara letargi? Och vad betyder i så fall... Rickard! Detta har jag aldrig lyckats med förut. Från läge under skrivbordsstolen, rätt på telefon. Hör du... Du skyller mig 4:50 nu. Men träffar du verkligen telefon? Ja, men du hörde att det pinglade. Ja, jo, men det gör det nu också efter vad jag hör. Ska vi svara? Aldrig något riktigt lugn på den här byrån. Extraordinarie golfbyrån. Vad säger ni? Åh, är det ni, Lord Branston? God morgon. Hur står det till med Lady Branston? Detta är mycket viktigt, Hamilton Jones. Ja, visst. Ja. Det är bäst att jag får tala med er sekreterare direkt. Hon är inte här just nu, Lord Branston. Skada. Det gäller en arméövning. Bra. Övning är färdighet. De behöver båtar. 5000 högsjögalosser. Ska de ha regatta? Är det säkert att inte sekreterare är där? Ja, jag beklagar, Lord Branston. Men jag står redo med pennan i handen här. Ja, skriv själv då. Men försök att få det rätt. 5000 högsjögalosser. 5 högsjögalosser, antecknar jag. 5000! För en arméövning. Jaha, då ska jag 5000, ja. Högsjögalosser för en arméövning. Och det är bråttom. Ni har 5 dagar på er. Jag lovar att personligen ta hand om det. Hur mår Lady Branston och hur gick det med golffiskan? Gick det bra? Jaha. Han har bröt om igen, ja. Rickard!
Passade han på att smita nu? Nej, jag mötte herr Lam just och han skulle bara ut ett ögonblick. Ja, det var bra att han kom tillbaka. Ja. Jo, Lord Blanston ringde nyss och bad mig personligen ta hand om en sak här. Jaha. Så be Lam så fort han kommer in och sätta igång med det här. Jaha, vad är det för en sak? Ja, det är någonting från arméstaben. Alla detaljerna finns här på min anteckningsbok. Jaha, ja. Mm. Nu måste jag kila iväg. Om arméstaben ringer så är jag på handelsdepartementet. Och om handelsdepartementet ringer så är jag på arméstaben. Som vanligt, ja. Mm. Och så glöm inte att Lam måste ta hand om det här med detsamma, va? Nej. Mm. Hej, det var bra att du kom. Ja, ja. Farväl. Mm. Bråttom han hade. Vad var det som ta hand om? Ja, det ska stå på lappen här. Ha. Arméövning tycker jag det står någonting. Ja, oj då. Kanske det är hemligt. Det är bäst att ta det själv då. Ja, jag kom bara in för att säga att det är en besökande från samväldeskongressens kulturavdelning här som vill... Är det det? Ja. Aha. Men han söker väl Hamilton Jones? Jo, men jag tänkte att det kanske skulle... Ja, det hinner jag inte med nu. Jag måste ordna armén först. Jaha. Man får ta in saker sen. Ja, ja. Be honom vänta tills Hamilton Jones kommer tillbaka. Så bra att Mildred var här. Är min tvättnota klar? Jaha, varsågod, den är här. Jag måste kolla den. Skjortorna är stukar. Nej, men det här är väl fel i alla fall. Var vänlig, stärk detta. Det ska ju stå framför kragar. Jag menar, inte framför underkläder och strumpor och maggördel och socker och sånt. Jassa. Nej, det sköter jag själv. Nå, det går ju att ändra. Och så ta det här. Jag vill inte lämna det till igen. Det angår inte henne. Det är militära hemligheter. Det räcker ju att en av er blir invigd. Och Mildred är ju min sekreterare, inte sant? Ja. Skriv rent vad som står på den här lappen och så lägg den på mitt bord tills jag kommer efter lunch. Stin? God morgon. God morgon. Jo, det är den här mannen från samväldeskongressens kulturavdelning som är här igen. Jaha. Ja, det är tredje dagen nu. Ja, första gången var ni inte inne och så ville herr Lam inte ta emot honom. Oj då, jag har visst glömt på honom både igår och förrgår. Ja. Han är kanske lite trött på att vänta så här dags. Nej, han säger att det gör ingenting. Ja, så säger han det. Jaha, då kanske han kan veta ett tag till då. Ja. Beklaga mig, säg att jag har inte tid just nej, nu. Nej. Mm. Extraordinariebyrån Hamilton Jones. Ja, det var bra att jag fick tag i er. God morgon, Lord Branston. Jag hoppas att Lady Branston mår som hon ska. Hamilton Jones. Ja. För 3 dagar sedan ringde jag angående det här ärendet för armén. Ja, just så, Lord Branston. En stark armé, en stark flotta, starka pojkar. Men babbla inte. Hur går det med båtarna? Båtarna, ja. Ja, hur går det med båtarna? Åh, båten går. Människa! Säg inte att ni har glömt bort alltihop. Ni har inte tal om det, Lord Branston. Ni kan lita på extraordinariebyrån. Lem har tagit hand om det. Ni lovade att personligen har ni glömt det. Nå, nu ringer de och undrar när leveransen kommer. Det var 5 000 högsjögalosser och det var bråttom. Ja, jag ska genast kolla upp och höra av mig sen. Till dess så ber jag om en hälsning till Lady. Nu berättar vi igen, vad konstigt det här är. Växer inte sig själv längre. Nåja, högsjögalosser måste nästan vara stövla. Båtar, tänker jag minst ingenting av det här. Se, koppla mig till Lam. Nej, förresten, be honom komma in här. Det var en gång en sjöman. 5 000 båtar, det måste vara en regatta. Morgon, jag hörde du sjöng på sista vers. Ja, trodde du, ja. Men jag är pigg så du. Hörde du det? Ja? Lord Blanston ringde just och var lite till sig för det här arméupptåget. Jag har inte glömt det. Tvärtom, allt under kontroll. Leveransen är redan i London. Jag tänkte just sticka ner och kontrollera dem nu. Ja, bra, fint. I vilken storlek beställer du? Standardstorlek. Bra. Hur många går det varje? Hur många... Ni förstår ingenting. Ja, jag skulle gissa att de åtminstone vill att det ska gå 2 eller 3 soldater i varje. Ja, jag vet ju att regeringen vill att vi ska spara, men det är väl ändå lite mycket begärt. Hur tänker du nu? Nu förstår jag inte. Ja, jag menar om armén inte kan ge varje soldat ett par galoscher. Galoscher? Nu sa du någonting om galoscher. Ja, det är ju det vi pratar om, inte sant? Jo, det. Jo, visst. 5 000 högre galoscher. Nej, men... Hoppsan. Nej, men... Höger. Det blir ju inte 5 000 par, inte. Aha. Då får de ju hoppa på ett ben. Det blir ju ett tokigt krig. Det tänkte jag inte på. Du ser rolig ut. Nu måste jag sätta mig här. Det var högsjögalosser. Det är sorts flatbottnade båtar. Vilka lilla. Mildred. Hallå, det är Lam. Det är bäst att vi kommer in bägge två här på en gång. Ta med ett glas vatten. Till mig också. Vad bra att vi är ordinarie båda två. Du, de kan förflytta oss. Nej. Till yttre Hebriderna. Ja, men det ska vara rätt vackert när det är sol. Det är det aldrig där. Ja, men du inte kan dem. Jag menar, det är ju bara ett lite hörfel eller skrivfel. Ja. Jag kom in med nu. Ja, det är bra. Nå, tack. Jo, hör på mig här. Situationen är så här. Arméstaben vill ha 5 000 båtar, så kallade galoscher. Närmare bestämt för bruk i öppen sjö, så kallade högsjögalosser. Nu kan vi erbjuda dem 5 000 gummigalosser, närmare bestämt högergalosser. Jag tror inte att det är någon förhastad slutsats jag drar om jag säger att de inte kommer att bli nöjda med det. Nej.
Nej, men kunde man inte ringa till leverantören av gummigalosserna och försöka få dem att ta tillbaks parti? Ja, det kanske man kan. Får jag numret till galossmänniskorna här fort? Ja. Nej, förresten, beställer samtal till direktören. Jag beställer samtalet till den här apparaten. Ja, gör det. Direktören heter Fustik. Det gör, det gör ingenting. Vi får ringa i alla fall. Tänk om du kunde skriva lite tydligare på dina förbaskade lappar. Hörru du, om du fortfarande vill ha en tvättlapp extra i ditt tjänsterum. Ja. Haha, här har vi galossgubben. Ta det du, Rickard. Det är klart, det är alltid jag. Det är Lenn, extraordinarie byrån. Är det direktör Fustik? Ja, hallå, det är Fustik. Har galoscherna kommit fram? Jo, tack. De har lyckligen anlänt. Fina galoscherna är på värda dubbla priset. Prima allt igenom. Starka, eleganta och långvariga. Det var roligt att höra. Är ni villiga att ta tillbaka dem? Ta tillbaks? Aldrig i livet. Här har vi arbetat i skiffer och få fram dem i tid. Men de är prima allt igenom. Starka, eleganta, långvariga. Det kan inte bli tal om. Vad ska vi göra med 5000... Högergalosser, det var en konstig ord och det tyckte vi. Men staten är ju staten, så vi gör som vi blir tillsagda. Ja, men borde ni ändå inte ha anat att det... Vi anar ingenting, vi har skriftlig order. Och det är levererat i rätt tid. Och apropå det så var det villkoret kontantbetalning. Och vi har haft stora utlägg. Jag emotser remissa med det snaraste. Adjö för mig. Mig också. Ja, hej då för mig också så länge. Ska du gå nu mitt i allt det här? Ja, det är ju 5 minuter över lunchtid redan. Vad ska vi göra? Som princip vill jag inte ge detaljerade instruktioner. Jag menar förkväva några friska initiativ från personalens sida. Men vill ni ha min uppfattning så vore det kanske en idé att beställa de här 5000 båtarna så att armén får dem. Ja, men vad ska vi göra med galoscherna? Nej, men nu är det väl bra fordrande, Rickard. Jag har föreslagit en lösning angående båtarna. Ring om det med detsamma. Sen får du väl ta hand om galoscherna. Ting då. Titta ner i slag innan vi stänger. Ja, det var roligt det här. Jag ser redan tidningsrubriken där. Statens medel används för anskaffning av onödiga galoscher. Ska brittiska armén hoppa på ett ben? Det stod en artikel idag. Den ekonomiska rötan sitter i toppen. Fram med de skyldiga. 5000 galoscher för samma fot. 5000 höger. Hörrni, jag har kommit på något. Det vore förstås lättare att sälja dem och få igen pengarna om vi hade 5000 par. Va? Kan vi inte beställa 5000 vänstergalosser? Yay! Det menar du? Bravo, genialt! Det är inte dumt. Och sen annonserar vi precis som en sån där postorderfirma. Ja. 5000 par fina galosser, nära på värda dubbla priset. Prima allt igenom, starka, eleganta, långvariga. Ja. Men tror ni Fustik är villiga att leverera en gång till då? Jo, säkert. Om man sätter igång med dubbla skift så har vi de här på ett kick. Yay, beställ båtarna. Ja. Mildred, beställ samtal med detsamma till galoschgubben. Jag är redan igång. Morgon. Hej. Jag hann inte titta in igår eftermiddag. Har det varit något? Nej, inget särskilt. Ja, killen från samhällskongressens kultur, han gick hem vid 6 timmar, han verkar rätt trött. Ha. Men han sitter här idag igen. Ja, bra. Vi har ju ett trevligt väntrum, ja, har vi inte? Ja, där kan han sitta. Och sen när han varit god. Jaha, förträfflig. Det gläder mig att vår lilla fotbeklädnadsangelägenhet inte har stört i nattsömn. Nej då, inte spår. Ja, det var ju skönt. Ja. Annars har jag ganska glada nyheter åt dig. Så där. Jajamän. För när du hade gått till lunch igår, då fick jag en idé som nog löser hela det här problemet. Ah, nu vet jag vad du talar om. Galoscherna. Just det. Nej, men då ska du inte alls bekymra dig om mer. Så det kirrade jag igår kväll. Vad säger du? Jo, jag träffade en gök på klubben som gör vad som helst för att komma sig in med regeringen. Och han köpte hela klubbet för samma pris som vi ska betala. Så det blir inga förfingar för oss till yttre bryderna här inte. Nej då, alltså tyst du veda. Hade du inte en liten glad nyhet av mig? Berätta det. Ja visst, har din gode vän, han har redan hämtat galoscherna. Ja visst, det är ju en färm kille. Han lovade vara här med lastbil tidigt i morse. Nå, kom nu med din lilla glada nyhet. Ja, jag är ju inte så säker på att de är så glada längre. Ja, som du vill då. Nu tänker vi inte på det. Nu ska vi träna lite för golf istället. Hör, räck mig klubban och bollarna. Ja, men jag... Och tänkte jag, att om man står här uppe, hör du, uppe på skrivbordet här, och så försöker stå en drive Hamilton här. Jones. Ja. Jag vill bara att du ska veta att 5000 vänstergalosser anländer ikväll. Som en enkel fråga till försvarsministern skulle jag vilja framföra en stilla undran. Vad armén ska göra med 5000 vänstergalosser? Är det något nytt hemligt vapen som... Så
Jane, tror du att regeringen kommer att avgå på grund av vänstergalosserna? Nej, det tror jag inte. Men du, jag har deras senaste kommuniké här, vill du höra? Ett mindre antal galoscher har överförts till ett beredskapslager. Anledningen här till kan i landets eget intresse inte helt avslöjas på nuvarande tidpunkt. Jaha, vad betyder det då? Jo, att de sitter illa till, riktigt präktigt. Lord Brenston har gett byrån 24 timmar för att hitta på en förnuftig användning av galoscherna. Annars kommer yxan att gå. Yxan? Menar du att Hamilton Jones och Lamb kommer att avrättas i Towern? Får vi vara där och se på? Nej då, det blir något helt annat. Det blir yttre hebriderna eller något yttre? Sånt. Yttre? Ja. Du, den där killen från kulturavdelningen, väntar han fortfarande på att få komma in? Ja, han har väntat sedan i måndags. Oj då. Ja, jag ska försöka få in honom till HJ nu då. Brådskar verkligen, Rickard? Ja, visst. Hittar vi inte lösningen så är vi ute för sent. Det är ju förskräckligt. Ja, men läs själv här. Sista dagen för inlämnande av rebuslösningen. Och det bästa slagordet för detta nya bakpulver är lördag. Imorgon alltså. Men måste vi ändå inte koncentrera oss lite på galoscherna? Vadå? Dessa de galoscherna? Ja, det löser sig nog. Det kommer ingenting av sig själv före lunch i varje fall. Jag ska sätta mig och tänka skarpt ikväll, det lovar jag. Kom in. Förlåt att jag stör, men herrn från samhälleskongressens kulturavdelning väntar fortfarande på att få komma in. Ska jag... Ja, men nu går det väl inte? Nej. Jag sitter ju uppe över öronen. Ja, här jag vet, men han har faktiskt suttit här ända sedan i måndags nu. Så det kanske... Varför gör han inte upp en tid då? Ja, men han hade en tid i måndags. Ja, men säg, Hamilton Jones, är det inte bäst att vi tar emot honom i alla fall? Vi har liksom inte råd, tycker jag, att få fler personer emot oss just nu. Inte? All right, vi ser in honom. Ja. Hur menar de att man ska kunna få någonting uträttat här när man ska ta emot alla besök samtidigt? Ja, det blir ju inte så många besök sen. Det blir ju glesare sen på yttre hybriderna. Där kommer ju båten bara en gång i veckan. Nu tycker jag att din humor är lite sjuklig, Rickard. Åh, 24 timmar att bli av med 5000 galoscher. Vänster galoscher. Det blir ju mer än 3,5 galosch per minut. Kom in. God morgon, mina herrar. Håll stig på bara. Jag får be om ursäkt för att ni fått vänta så länge här. Pumpkin? Ni hörde jag inte alls. Pumpkin? På så sätt, ja. Ja. Men det är faktiskt tvärtom jag som ska be om ursäkt för att jag har suttit här och skräpat i ert väntrum. Tyckte ni om? Mycket trevligt, mycket trevligt. Ni har så vänliga gardiner. Ja, det är ett gardinvänligt väntrum, det är det. Jag har det här min assistent, herr Lam, och själv heter jag Hamilton Jones. Tackar. Jo, så det är ju så att vi på kulturroten i samhällskongressen ska organisera en propaganda i Java. Ja. Och vi har fått veta att ni ska utrusta vår expedition. Ja, just så. Nu är det bara det att just för tillfället så... Vi är så glada över det här. Det är vår första propaganda bland huvudjägarna på Java. Vi ska försöka intressera dem för, ja, ni vet, diskussionsgrupper, teater och sport förstås, och hemarbete. Beträffande sporten ska vi införa cricket. Så riktigt. Ja, och fotboll spelar de redan en del. Men barfota förstås. Där tänkte vi försöka få dem att övergå till att använda någon slags fotbeklädnad. Ja visst, det är bara det att de närmaste 24 timmarna... Ett ögonblick, Pumpkin. Sa ni fotbeklädnad? Ja. Ni avsåg alltså att lära huvudjägarna att använda... För fotboll, ja. Vi tycker att det skulle bringa dem närmare civilisationen. Nu vet man förstås inte hur de kommer att reagera. Nej, det kommer förstås att kännas ovant för dem, det gör det. Men jag tänkte om man på något sätt... Sådär, så småningom kunde få dem att vänja sig. Man kanske skulle kunna starta med att försöka få dem att använda någon fotbeklädnad på den ena foten lite försiktigt. Men en så strålande idé. Ni menar varje spelare skulle spela med en bar fot och en i någon sorts sko? Ja, jag tror att det skulle vara rätta vägen. En sorts kompromiss. Den traditionella engelska idén när det gäller att införa reformer. Eller hur, herr Putke? Jag tycker det är lysande. Det är bara det förstås. Jag ser en stor svårighet. Var i all världen kan man få tag i ett stort antal fotbeklädnader för bara ena foten? Ja, lova kan vi ju inte säga på stående fot. Men det finns en chans att vi skulle kunna hjälpa er med det. En fair chans skulle jag vilja säga. Ni här på extraordinarie byrån är verkligen bussiga och skick. Och hjälpsamma. Ja, det var ingenting, det var vår uppgift bara. Ja, det är vår uppgift att hjälpa till där andra kanske inte har haft samma möjlighet. Nej, nu får jag inte uppehålla längre. Då är ni snälla och försöker att skaffa... Ska vi säga 5000 vänstergalosser? Åh, en så god idé med galosser! Tack snälla ni! Jag hör av mig! Adjö så länge! Tusen tack! Adjö, herr Pumpkin! Adjö! Så där, ja! Man ska aldrig bekymra sig i onödan. Nu behöver jag inte sätta mig ner och tänka kväll. Däremot, kanske vi ska slå en signal till Lord Branston. Jag gissar han blir glad när han får höra att jag ännu en gång har hjälpt honom ur knipan.
Galoschen är borta och armén har fått sina båtar. Soldaten! Morgondagens övning, tecknan vattensorken, har nu varit föremål för en förnyad behandling i alla berörda staber. Operation Vattensork ska visa arméns effektivitet när det gäller att slå ett slag mot en fiende som satt sig fast på er i havsbandet belägen ö. Jag bokstaverar ö som i ö. Något nytt sedan förra veckans genomgång? Ja, general! Det är bra. Föredrag för mig. 5000 båtar typ högsjögalosch har anskaffats. Bra. Något mer? Chefen för marinen har påpekat att enligt marinstabens förnyade bedömande faller operation Vattensork utanför arméns kompetensområde och har därför hos ÖB föreslagit att marinen övertar övningen. Bra! Utmärkt! Det var observant! En skarp iakttagelseförmåga är oundgänglig för en god officer. Övningen tecknar Vattensorken inställs. Ja, general! I deras ämbetsutövning som herrarna i plommonstop och paraply hörde vi Gunnar Björnstrand och Stig Järrel, assisterade av Lena Granhagen, Meg Westergren, Olof Sandborg, Åke Lagergren, Olle Palin, Torsten Wahlund, Miller Schmidt, Nils Hallberg och Claes Esphagen. Och manuskriptet var författat av Edward Taylor, svensk bearbetning Georg Eliasson och regi Stig Olin.